Rickard, det där ser ju rätt bra ut. Kändes så idag på banan? Ja, det var bra puttar och bra spel. Tyvärr gick inte så mycket i slutet här, men vi får vara nöjda med 400. Jag gick och följde dig ett gäng hål och det kändes som att det var mer smak hela vägen. Kändes så alla 18 också, eller? Ja, absolut. Speciellt jag fick riktigt bra chanser i slutet här och jag tog tyvärr inte vara på dem. Men ja, så är det ibland. Ibland slickar man i sig en riktigt grym runda. Nu blir det en mycket bra runda, men det handlar om att ibland vill man få in så här 7 under någonting för att riktigt hoppa upp där. Men så länge de inte sticker iväg för mycket så har vi fortfarande en chans imorgon. Jag kollade på det på 15 hålet och vid utslaget där så släppte du nästa klubban och tänkte den här måste vara i fel kommun. Ja. Ja, och så landar bollen 6 meter från hål, tror jag, något sånt. Vilken känsla har du i kroppen nu? Kan du förklara? Nej, men jag menar, jag slog den inte alls som jag ville där. Och det känns så pass bra, så när man missar lite så blir missen inte så himla stor när man känner stort självförtroende. Så att, jag vill ju ha den nära pinnen och känna att jag är i bra form. Så överlag känns ju spelet kanon. Så det är bara att försöka fortsätta ta med det imorgon. Hur mycket kommer publiken igång när det går bra för dig? Märks det skillnad? Är det lite som en fotbollsmatch nästan? Det låter så ibland. Ja, absolut. Alltså, det är ju sjukt kul att det är så många här ute. Och speciellt det är många supporters från hemifrån, från Hills och Ale och mycket gott folk. Och lite Black Mountain-folk dyker också upp. Så att det är grymt härligt. Och direkt när man gör en birdie, då hör man skriken. Ja, det är så det ska vara ju. Ja, alltid. Vad tror du om imorgon? Vad tror du vinnarskåren kommer hamna på? Ja, jättesvårt. Jag menar, idag har vi fantastiskt väder. Blåser kanske en klubbas vind. Så det blir rätt lätt spelat. Så om du ska vinna, om det är sånt här väder, du måste upp mot minus 16 tror jag i alla fall. Om det blåser lite, hur stor är skillnaden då? Säg att det blåser som det gjorde igår istället. Så kan det räcka, du vet inte, men minus 10, minus 11 där någonstans. Det gör så pass stor skillnad. Speciellt som de sista hålen spelas igår rakt in i snoken. Och då blir det tufft, och speciellt när folk får lite press också. Kan man få ett bra puttingtips här bara på stående fot, eller? Det lättaste är väl egentligen att vad jag tycker är mitt tips, vad jag säger, liksom om det är någonting man gärna vill putta i och lite sådär, och så är det faktiskt bara klassiken att hålla ner huvudet, ställa in putten bakom, sikta där man vill och sen är det bara hålla det still. Jag brukar fokusera bara på en dimpel på bollen eller märket, till exempel om vi sätter ettan där eller något sånt där upp, så att vi är bara någonting att fokusera på, så vi glömmer av stroket och sådär och bara försöker fokusera på ingenting. Det låter bra. Ja. Det är väldigt många som hejar på dig. All lycka till imorgon. Tack så hemskt mycket.